Hej. Här har vi från Amsterdam. God jul, Tocke. Ola önskar Tocke god jul. Och vi önskar såklart Autostripe god jul. Och tack, nu tittar vi på den vackra Porschen. Woho! Sjukt snygg, måste man ju säga. Den kommer att gå 15 km till och med nu. Åh, jäklar. Ja, det är julklappar. Vroom.